ta bara små kister liksom. Ja, så inte allt bara försvinner direkt all näver och så har vi inget. Jaha, då när jag rallar ut. Rallarosen. Ja. Rallarosen. Nu vet jag vad du gör. Vad gör jag då? Det ser jag inte. Is there really no chance? De ska vara eldvakt första. Jag behöver inte ha någon brasa. Börjar dissa. Ska vi inte bara köra ner den i elden då? Mm, som de gör på filmer. När de ska slänga in det i hus. Ska äta korv. Kom här Robert, ta en bild. Yeah.